Ja, kära tittare, nu tänkte jag gå vidare i mitt julstök. Och någonting som vi också tycker otroligt mycket om är ju risala malta. Så jag har förberett här välkokt gröt med hela kanelstänger som jag plockat bort nu. Några skivor färsk ingefära, också bortplockade. Lätt vispa grädde. Så nu ska jag vispa den här. Smaksätta den med lite fin apelsinmarmelad. Och lite rivet skal. Och sen så ska jag garnera den med mandariner. Gott om mandariner. Här har vi någonting. Det här är familjens saft. Och det här är gjort på det sista. Det är då svart vinbär. Där finns röda vinbär. Lite slåbär tror jag. Lite hallon satt kvar på buskarna. En och annan jordgubbe kanske också i landet. Allting kokade saft med. Den saften använder vi nu som saftsås till risade maltan. Helt fantastiskt. Nu ska jag reda av den. Lite grann så det blir lite simmig. Och här har jag lite potatismjöl. Som jag har lagt i vatten. Rörar runt lite grann så här. Så jag får det som jag vill ha det. Får man vara försiktig här så man inte häller det i. Så det får inte bli saftkräm det här. Utan det ska ju bli saftsås. Jag kör i en skvätt här. Då ser jag här när det börjar. Det går ganska fort. Och den blir ju helt slät och fin. Jajamän, titta. Behöver inte vara mer än så här. Och så ska det inte koka för mycket utan det här är bra. Blir den så klar och fin. Och jag behöver inte socker eller någonting. Mm. Det blir bra det. Då så ska den kylas ner. Tycker vi. Så. Då har vi det klart. Och då har jag gröten här som jag nu vill köra igång lite grann. I den här gröten nu. Nu vill jag köra upp den så jag får lite. Så ja. Så får vi bort alla klumpar och grejer. Då gäller det. Så. Så kommer vaniljpulvret i där. Det går ju bra med ägg. Man har vaniljstång också. Men det hade inte jag det idag. Annars kunde jag haft det. Så. Lite apelsinzest. Det yttersta. Tar vi. Får vi fin smaket av det. Sen vill jag ha lite sötma. Så jag har en väldigt fin apelsingelé här. Som jag tar i också. Ska ju smaka lite gott utav apelsin och mandariner det här. Citrus. Underbart. Så. Ökar vi takta. Så. Nu kommer min franske vän farande här. Nu känner han att nu är det en TPG. Så. Ska vi smaka. Känner att vi ska ha lite mer socker i där. Vi har ju sockret i den såsen där. Så lyfter vi upp. Då ska vi hälla i grädden. Jag vet inte ta allt det här men en del kan vi ta. Ja, det är lite luftigt så. Titta, där. Nu kör vi. Petrus, nu kör vi. Ja, det gillar inte du speciellt. Men grisfötter duger. Det kan jag säga. Bra maskin. Jäklar lalama, vi är full fart. Detta är onödigt gott alltså. Det är supergott. Vill jag påstå. Så jag är så nöjd. Så vi tar av den där nu. Och så är den luftig och fin. På alla sätt och vis. Så tar vi av den så. Där. Det äts en hel del här risala malta på gården. Plus att vi har gärna risgrynsgröt också för säkerhets skull. Lite grann till frukost där med kanel och, så, och socker och sånt där. Det är gott som tusan alltså. Ja, nu ska vi lägga upp. Nu har vi såsen står här. Blank och fin.
Mandarinerna är skalade utav Lilian Mannerström, så det är ordning och reda på dem. Och nu ska jag ta fram en jättefin skål här som vi ska ha. Och där är kannan till såsen. Så jag börjar lägga upp här nu. Och så ska jag garnera de här med mina mandariner och lite malen kanel. Man ska ha lite extra grädde i det här. Det är så det är. Det är ungefär, det är inte värre det här än när man har grädde på gräddtårta, va? Så att, eller vad heter de? Semlor. Så att när jag kokar den här gröten så börjar jag med att koka risgrynen med vatten först. Och sen så kommer råsockret i. Och sen lägger jag i kanelstängerna och ingefäran. Och då är det viktigt att man tänker på det, att man inte låter det ligga kvar. Det är inte så roligt. Sen kokar jag gröten i en sån här typ av teflonkastrull. Så den inte sätter sig. Det är helt onödigt. Då får man lite bruna fläckar i den. Det kan se ut som man har lagt i cornflakes. Det är bra. Så där. Då ska vi garnera. Och då tänkte jag så här. Att jag börjar. Lägger en så. Och så lägger jag en åt det hållet. Jag har räknat ut det här. Så fortsätter vi så här. Så här. Skäller han min kompis där ute. Så. Nu behöver man inte garnera så mycket som jag gör. Men gör jag det i alla fall. För jag tycker det här. Jag gillar det här. Lite julstök så här. Det är fint. Sen har jag ett lock. Som jag lägger på här. Så att ingen vet ju inte riktigt vad det är i den här grytan. För jag lyfter på locket och säger varsågoda. Överraskning. Väldigt glada. Så där. Jag tycker det räcker så. Och det här kan vi göra någonting annat med. Dom. Då skulle jag kunna ha. Häromdagen så hade jag faktiskt hösthallon kvar. Jag kunde lagt några hallon här. Men de gick åt. Vi gör så här. Herregud. Så. Och så. Så där. På med locket. Så. Såg det gott ut? Ja. Nu är vi på locket. Så. Och så då såsen här. Ska vi hälla i det. Lagom tjock. Jag ser det här när det faller så fint. Får inte vara för tjock. Får inte vara för tunn heller naturligtvis. Lite lagom sådär. Boy. Så, lite över där. Det går att fylla på. Så där, då har vi alltså gjort julens dessert. En av julens desserter. Ris à la Malta. Garnerat med mandariner och en blandsaft sås på merparten utav svarta vinbär, björnbär, lite krusbär, lite jordgubbar, lite hallon. Så vi hade kvar på grenarna. Så. Och ses vi snart igen, så prenumererar vi och så kommer jag laga mera julmat också. Älskar laga julmat. Hejsan. Hej då.